I boken då, äktenskapet mellan August och Siri, det ska ju vara ett äktenskap som ska bygga på jämlikhet, konsten ska stå i fokus och man ska respektera varandra och så vidare. Och så är det ju verkligen till en början. Mm. Eller hur? Ja. Han är ju en, alltså han är ju en komplicerad person som, hon är ju en stark kvinna som alla hans tre hustrur är ju starka kvinnor som är en egen drivkraft ut i livet. Han är ju en människa som älskar att underkasta sig, både män och kvinnor. Det är bara det att när han har gjort det, då är han ju till intet gjord och då måste han ju återupprätta sig själv. Och det blir ju den här pendeln slår ju något väldigt fruktansvärt då, för när han ska återupprätta sig själv, då slår han väldigt hårt. Och det är ju det som gör att alla hans välgörare genom livet kommer ju bli straffade förr eller senare. För att då hamnar han ju i skuld. Och det blir ju samma, han blir ju enormt svartsjuk av sig. Men han har ju, och den här filosofin om jämlikhet mellan könen, den kommer han att behålla till the bitter end nästan. Men han skriver små saker, jag ser om jämlikheten mellan och hur flickor ska uppfostras till jämställda med pojkar och sådär. Men sen också när Ibsen kommer med ett dockhem och slår igenom ännu mer. Han hinner ju slå igenom det. Han slår igenom med Röda rummet 79. Och sen kommer ju dockhemmet och bara liksom sveper över världen. Och får en enorm betydelse med den här nya kvinnorörelsen. Och då blir han ju hatisk mot... Han vill ju vara störst. Liksom. Så han blir hatisk mot Ibsen och mot det här nya kvinnorörelsen. Det är säkert inte det enda skälet. Men det blir väldigt komplext för honom. Mm. Kan inte du läsa en del ur hur Siri och han har det till en början? Ja, just det. Det här är ett avsnitt som jag aldrig har läst högt faktiskt, men vi kan ju testa det. Det är faktiskt ett litet kapitel som jag har inspirerats till av en av novellerna i Giftas. Som då äger rum ungefär ett år efter att de har gift sig. Ja, ska jag börja med, jag kan ta det från början, året 1878. En högväxt skickelse med rika ljusa lockar, eterisk figur, lika elegant som smakfull toalett. Hon rör sig med säkerheten av den som från födelsen varit omgiven av goda maner och lika fullt med naturlig blygsamhet. Överhuvudtaget är naturlighet huvuddraget i hennes spel. Så skrev man om den nya aktrisen på Dramatens scen. Och här på papper fanns beviset för att en människa kan förändra sitt liv i grunden om hon måste. I det ögonblick Siri gjorde entré på scenen gick hon in i en annan värld. Inte helt olik den värld August bevistade när han skrev. Den anspänning hon under de föregående timmarna byggt upp förvandlades till ett rus av närvaro. En kärlek till medspelarna, till publiken där ute i den mörka salongen och inte minst till henne själv. Att förvandlas till den person hon gestaltade var som att lyfta från jordens yta och sväva i ett fjäderlätt tillstånd. Väl ute på estraden var Siri aldrig nervös. Och när hon steg av ett par timmar senare fanns det kvar i henne länge. Ibland när hon kom hem på natten var hon tvungen att väcka August bara för att få dela upplevelsen med honom. Och han, som sällan gick och la sig efter 10, lät sig väckas bara för att hon då var så outsägligt vacker. Hans sängkammare ligger mörk. Nu måste vi säga att de har alltså delades, de har separata sovrum. Det är på hans initiativ. Hans sängkammare ligger mörk ännu klockan 10:30 på morgonen. Eftersom det är söndag tränger nästan inga ljud genom glasrutorna och de stängda luckorna. Hon sover under hans blå täcke och de vita lakanen. Åsynen av den behagfullt utsträckta kroppen och armen som ligger slängd över hans kudde, som om hon fortfarande har hans hår mellan sina fingrar, är svindlande. Han har tänt den röda vyösen för att slippa störa henne med dagsljuset. Och nu sitter han naken på en stol bredvid den stora barnutsängen och tittar på henne. Han andas djupa andetag in och ut, synkroniserande sin andning med hennes. Nu sträcker hon på sig.
Han reser sig hastigt från stolen och innan hon hunnit öppna sina blå ögon går han fram till henne och viskar i hennes öra att hon ska vända sig bort så att han ska hinna klä sig. Hon ler utan att öppna ögonen och så sticker hon huvudet i kuddarna. Han går och hämtar nattrocken. Nu, säger han, nu kan du titta. Och hon tittar äntligen och ger honom ett leende som är så vackert att det gör ont i honom. Och Siri, mumlar han. Och hon nickar tyst bortifrån kuddarna. Han samlar sig raskt. Flickan kommer om några minuter. Jag går och säger till om frukost. Han lämnar rummet och går ut i salongen där han till sin förfäran och fröjd ser att hans och hennes kläder ligger slängda över hela rummet. Sin vita halsduk hittar han på en tavelram där den satt sig som en vit fjäril. Han rafsar raskt ihop klädespecedlarna men den är in och inte färdigt innan dörrklockan ringer. Han springer ut i tamburen och öppnar. Ett ögonblick säger han till flickan och låter henne stå kvar ute i farstun medan han öppnar en byrålåda och tar fram några mynt som han räcker henne. Här, gå ner till 3 remmar och beställ en frukost. Men briljant ska den vara med porter och bourgogne. Källarmästaren vet nog förresten, hälsa från mig bara. Hon springer iväg och han går tillbaka ut i salongen och städar upp så att det ska vara fint när hans hustru kommer ut från hans sovkammare. Det är en vacker kärlek där. Ja, ett tag.